Jag har alltså seglat halvvägs nu kan man säga. Dra den ut lite. Och nu är det dags för en genomgång av ryggen. Vi håller på att gå igenom alla blocken från förtoppen. Så alla blocken ska tas isär, smörjas. En del blockskivor och en del naglar ska bytas ut. Kära stropparna, lackar, blockhusen. Babord kommer först och sen kommer styrbords guide. Ska vi se om vi kan få in dem sen. Då tar jag nästa här. Vad vi håller på med nu, det är liksom att vi ska försöka få in den här klivarbommen utan kran. Och då har vi firat ner den med något som heter ett hälrep som sitter ner där och går upp till ett block. Så har vi kommit hit och ska vi lyfta den här pjäsen på 3 man i land. Och då är det ju få den. Då ska vi ta den i det nocktacklet du ser uppe i fockrået där. Och så ska vi hålla emot här med tampar och så ska vi låta kraften gå över i det. Ja, i tanken. Det är möjligtvis kommer det ta emot på tanken själv, men den är helt fri från håret. Nu är den fri från skepp i alla fall. Den har kommit av bogspröten. Okej, den kom förbi nu. Sitter och skrapar på lejonet där vi ska lacka. Man blir lite vit som nosen. Skrapar man på de fläckarna. Det där solen har kommit in och liksom förstört träd. Du varskor när vi ska börja gå upp med sida med råt. Så att vi går. Jo, vi ska lyfta ner stormärsrån där uppe. Och det ska vi göra med hjälp av kranen. Så vi håller på att koppla sling där uppe. Och sen efter det så ska vi lyfta upp fockrået som ligger där. Som är en stor tung pjäs på en 3-4 ton. Precis på väg att lyfta.